Ut där ute. Ja. Den var runt också, på sådär. Ja. Jag har många byggbloggar där, men plocka fram det när jag tycker det är skoj. Du vet, det hör jag redan nu. Det är reglar för kom. Jesus. Jag håller på med en bombar där hemma. Jag håller på i 10 år med den. Full fart det. Tur är många bogserbåtar. Du får måla om den om den ska in där i grönområdet. Ska du samla släp eller? Ja, det är inte det. Jag är så jävla fort så jag hinner inte vara här. Ja, så. Det er styrstrømmen. Det er spændingsforsyningen. Ja. Här kan ni släppa spakarna för någon sekund eller? Ni kan gärna titta ut ändå så att ni inte kör iväg. Ja, ja. Ja. Har hänt någonting med kopplingen? Ja, så. Ja, propellern är av. Propellern av? Ja. Men det är ju väl en gäng, alltså. Det är bara... Ja. Jag har nu upptäckt det.
Det är värre än myggen här. Nej, det är inte så farligt. Nej, det är inte så farligt. Nej, det är inte så farligt.